det har jag visst. Ja, det här är alltså special... En blandad blues, jazz och rock. Jag vet inte vad det är för film. Nej, det handlar om en tjej som... ja, hon är lite annorlunda att möta. Men hon är skitcool. Hon är tillbaka jättemycket. Det är filmen. Ja. Hon är jättecool.